Hej och välkomna till den här videon med mig, Martin Fransson, som driver Wellage i Gamla stan. Jag har köpt aktien 1996 och haft Wellage sedan 2005. Och i den här videon så kommer jag dela med mig om lite tips om vad du kan göra för dig själv, såväl vad jag som kiropraktor kan göra för att främja din hälsa, att du ska må bra och vara på topp varaktigt, ha din Wellage. Och 5-7 minuter framåt så kommer jag dela med mig lite grann. Några bra tips förhoppningsvis som du kan ta med dig. Kiropraktik handlar för mig om helheten, nervsystemet, om hjärnan som tar in information från alla våra sinnen, vår inre miljö, vår yttre miljö och förhoppningsvis ger en adekvat respons. En respons som varken är för stor eller för liten, utan precis passande lämplig. Och det är det här som jobbar på att se till att främja att det blir en så optimal respons ständigt i varje ögonblick, att vårt autonoma nervsystem kan respondera. För då svarar vi an på olika stressorer, olika utmaningar på bästa möjliga sätt. Då är det dock som så att väldigt många, särskilt som kommer till mig, söker för olika stressrelaterade besvär. Stress är en stor paraply för mig där det handlar om när vårt gensvar på inre och yttre miljöstressorer inte längre är adekvat, har fastnat i ett mönster över tid där vi kan behöva professionell hjälp. Både för att lära oss saker och ting vi kan göra för oss själva, hur vi tänker, ändra vårt tänkande, hur vi kan lära om hur vi andas, lära om hur vi äter, dricker, och inte minst hur vi rör på oss och förbättrar våra sömnvanor. De fem hälsopelarna som jag skriver om i min bok Din hälsokälla är du, utveckling av fem hälsopelare. Så det är den här biten och bara för att plocka ut en liten bit ur de här hälsopelarna så du får någonting som du kan göra för dig själv om du känner att du behöver assistans och varva ner, få något tips, knep där. Så för att lära dig mer om nervsystemet så är vårt främsta gensvar så att säga, för att återhämta oss styrs utav vårt parasympatiska nervsystem, lugn och ro-systemet. Och det har som främsta förmedlare utav information ut i systemet såväl som att få information till sig upp till hjärnan. Utan en nerv som heter vagusnerven som kommer ut här på underkäven utav långt ner i hjärnan. Den har tre olika delar och har så att säga tre olika svar. Den äldsta delen som vi har haft sedan långt, långt tillbaka. Den handlar liksom om att släcka ner vårt system. Skydd genom att släcka ner. Som kan vara helt adekvat och helt rätt och riktigt. Men ibland så har det fastnat i den här responsen. Och vi kan då så att säga hjälpa vårt system att börja tina upp. Så vi ska gå igenom några olika sätt som vi kan göra det här. Ett sätt som är väldigt, väldigt, väldigt stödjande det är att använda andningen och vår egna beröring. Så släng ifrån med hjärnan här. Så genom att lägga händerna på framsidan av kroppen som är lättillgänglig och andas in i de här områdena. Och istället för att känna efter var frysningen sitter, som jag känner igenom, så låt säga att jag känner att här är diafragman, här ligger spänningen, edgen i det hela. Där ligger en bunden energi. Där ligger en frysning i mitt system. Istället för att gå på och trycka och jobba där för att försöka få till en skillnad, så istället att checka efter var känns det när jag andas in på framsidan skönast, tryggast så att säga. För vår vagusnerv, vårt parasympatiska system är det för, och hela vårt nervsystem för att se hela tiden på en skala. Hur trygg är jag? Eller på andra sidan, hur otrygg är jag? Vilken typ av gensvar behöver mitt nervsystem ha för att försätta mig i trygghet? För att jag ska vara trygg, för att jag ska kunna mobilisera mig och försätta mig i ett tryggt tillstånd igen. Och då är det bra att söka efter där ute och nu i det här fallet inuti dig själv. Vad är det som får dig att känna dig trygg? Vilken plats i din kropp, låt säga här på framsidan, känns mest tryggt? Låt säga att det är här i mitt fall över hjärtat. Att då rikta uppmärksamheten där, hålla händerna där, känna vad jag känner när jag har uppmärksamheten där
och andas in i det här området. Gärna andas in genom näsan och ut genom munnen och förlänga utandningen. Och förläng den, låt andningen bli så som känns naturligt för dig, som främjar intentionen att förstärka trygghet, avslappning. Och när du har fyllt på, laddat på, så att säga, närt dig själv med ökad trygghet. Så nu kan du känna i dig själv om du känner att det känns lugnare, varmare, kanske händer någonting i dina händer. Då kan du ta med dig, låna med dig och flytta ner det till det området som är mer fruset, mer anspänt så att säga. Och andas några gånger där och lägger märke till vilket andningstempo är stödjande för att hjälpa det här området att tina upp. Det är ingenting som är fel, utan bara att det här är det bästa som din kropp har kunnat göra i ett biologiskt program. Och notera som skiljer sig åt när du har tagit 2-3 andetag där. Och sen så gå tillbaka till det område som är tryggast, mest avkopplat, mest resurspåfyllande. Och växla emellan de här. Spendera helst mer tid där du har resurser och mindre tid där det känns anspänt, jobbigt. Det här är en liten enkel övning man kan göra för att stärka vagusnerven, stärka så att säga lugn- och ro-systemet, att förflytta sig från att vara i något tillstånd utav kämpa, fly, försvar, in i ökad trygghet, nära det friska, din well-sida. Att hitta de här närande platserna, de som är källorna till att du har lugn och ro. Och det här kan ju vi göra på många olika sätt, det här var ett litet bit, men också för att visa på en princip som vi kan använda. Och den samma princip är det även så när jag som kiropraktor, när man kommer och träffar mig för att så att säga stödja dig, ditt nervsystem, ditt autonoma nervsystem att röra sig från någon grad av stress och försvar som kan ge en kaskad av olika symptom som man önskar sig bli kvitt av. Men för att det ska kunna ske så behöver nervsystemet som styr och reglerar alla andra system förflyttas in i ökad trygghet, ökad resursfullhet för läkning istället för att resurserna går till försvar. Och det som då handlar mycket om är att genom olika neurologiska tester, genom olika kiropraktiska analyser som jag tränar i, så att säga, identifiera var ligger försvaret i dig, vilket mönster, vilken karaktär håller det dig och hur har det här byggts på genom året, de här försvarsstrategierna som håller kroppen i ett spänningsläge. Och istället för att göra det fel, se det som en resurs, ett bränsle, det är bara uppdämd energi och information som så att säga kan användas till att integreras in i systemet och stödja förflyttning in i trygghet. För det jag sedan letar efter när jag hittat de spännande områdena, det är också var är källorna in, vad är fönstren in i ditt system. Där tar en jättelätt specifik kontakt, en kiropraktisk justering med en väldigt lätt specifik input in i nervsystemet som påverkar receptorer som gör att ditt system kan omevaluera. Behöver systemet hålla den här graden av trygghet? Så nu kan ju medvetet kognitivt tänka att ja, men det behöver det inte. Men en annan sak, den delen som är ansvarig för det, det är den delen som vi behöver kommunicera med. Och det är det som jobbar med väldigt specifikt med olika infallsvinklar här på Wellage för att stödja ditt system att omförhandla det här in i läkning, trygghet, avslappning. Och det är väldigt unikt sätt att jobba. Så som jag jobbar med de typer av kiropraktiktekniker där letar efter var är ditt system öppet och tillgängligt. Det är bara ett sätt, det finns många olika sätt, men det är det som jag har funnit varit väldigt stödjande och ger väldigt många fina resultat hos de som kommer till mig. Och väldigt uppskattat sätt att arbeta. Så om du är intresserad av att lära dig fler sådana här saker, tips om hur nervsystemet fungerar, så kan du givetvis titta mer här på YouTube-kanalen som jag har, på Wellage blogg, på wellage.nu/blogg. Och givetvis i min bok Din hälsokälla är du, så kan du ta del av oanade många tips och videolektioner för att lära sig mer. Det följer med en hel portal med videolektioner för utöver boken. Det finns en länk här nere om du vill beställa den. Och för dig som är intresserad av att träffa mig som bor här i Stockholm, men omnejde,
så har jag även lagt en länk här nere i videon där du kan boka en konsultationstid där vi tittar på vad är det som hindrar dig så att säga från att ha den hälsan du önskar och vad är det som behöver utvecklas och näras så att du kan må så bra som du önskar och lägga upp en plan för vad du själv behöver göra och vad du kan få stöd med här på WellEdge så att din hjärna kan samverka på bästa möjliga sätt med sig själv och med övriga kroppen så kropp, själ och ande kan integreras bättre. Den övergripande intentionen ifrån kiropraktikens ursprung. Så varmt välkomna och träffa mig om ni så önskar och tack för att du tog tiden att titta klart på den här videon.